Det här är Rauda på Åsen TV. Så hur började du med musik och rap? Jag började när jag var 9 år med min storebror, gjorde min första låt då han höll på att rappa. När jag blev lite äldre öppnade de en studio i vår fritidsgård och ja, vi körde för skojs skull där. Sen blev det mer seriöst. Så du började spela in direkt i studio liksom? Och... Mm, precis. Jag körde med 2 killkompisar, sen byttes de ut och så. Nu är jag en helt ny kille. Just det. Körde ni live också då? Höll ni konserter och sådär? Eller körde ni mest spela in och liksom? Ja, vi spelade in, men vårt första uppträdande var när vi var 14 år tror jag också. Ja. Så det var några gånger så på någon festival i orten och så. Just det, skönt. Mm. Vad har varit den mest betydande faktorn för dig att komma dit där du är nu? Ja, jag... Alltså det har nog varit det här med att ta det på allvar bara. Att, alltså man utvecklas ju med tiden, det kommer inte sådär direkt så... Sen har jag haft såhär, typ, som mentorer, folk som har jobbat med oss har varit såhär, engagerade i musiken. Så man har fått såhär, man har inspirerats mycket av dem. Och sen är det bara typ lyssna mycket på det du själv gör. Typ, jag har lyssnat mycket på svensk hiphop, jag lyssnade inte alls innan jag började. Då lyssnade jag bara på engelsk. Typ. Så ja, jag lärde mig lite mer om vad jag kunde skriva om. Jag fick mer inspiration och typ hur jag... Alltså det kom bara sådär, ja, man utvecklades helt enkelt. Det handlar om att veta... Veta vad man ville göra. Mm. Och det har alltid varit musiken som har varit ditt fokus liksom? Ja, innan det var det fotboll mest. Yeah. Så sen blev det musiken. Coolt. Du snackade om mentorer och sådär. Hur viktiga har de varit för, liksom, hur viktiga har de varit för dig och kontakter? Liksom? De har varit rätt viktiga faktiskt, för jag har... Alltså jag har kommit upp på så sätt typ genom dem också, mycket enklare än vad många andra har gjort. Jag känner många så här talanger som till exempel inte har någon studio i sin gård och som inte hade de personer vi har haft med oss under hela den här tiden. Så de har hjälpt till mycket, så här, ja, alltså kontaktat oss till andra personer. Och så här. Vi har fått kontakter genom dem och ja, så de har betytt mycket. Ja. Vilka är dina största, men liksom, har du någon sådär? Mentorer i ditt liv liksom. Alltså vi jobbar ju med, vad sa du? Har du liksom mentorer, vilka är de mest betydande personerna liksom? Okay, jo det är Mac Beats, det är han. Han var vår producent från hela början typ sedan. Eller ett år hade gått, då körde vi med en kille som heter Fredrik. Sen kom han Mac Beats och han var redan känd då. Så vi jobbade med honom, så han har betytt väldigt mycket. Sen Danilo också, han går in i artistnamnet Danja. Han har också varit sådär. Alltså de var ju kända båda två, så det är de två typ som har hjälpt oss mest. Ja, vad gör du när du skriver texter liksom? Börjar du med något, börjar du med ett ämne eller en rytm, eller börjar du med liksom en låt på liksom ett track, eller hur börjar du när du skriver en text? Alltså det är rätt olika faktiskt, jag har inte aldrig något svar på det där eftersom det alltid är olika, men det kan vara från att jag, eller alltså det kan vara allt från att jag lyssna på att jag har fått ett beat, ett instrument som jag tycker är så här grymt. Och när jag lyssnar på det så får jag, då får man en viss känsla om vad man ska skriva om. Men ibland får jag också beats där jag inte vet vad jag ska skriva om alls. Och då går det segt och då ska man helst inte, eller jag brukar helst inte så tvinga mig själv skriva för det blir aldrig bra. Så jag väntar hela tiden tills jag får någon viss känsla eller om jag själv vill skriva om någonting utan att ha ett beat. Då typ. Kan jag ta så kända instrumentaler som jag tycker är bra. Så det är alltid beroende på vad jag känner för stunden. Typ. Det är inget så här facit jag går efter. Utan det är... Ja, mycket så. Coolt. Har du liksom att du skriver på flera låtar samtidigt? Eller kör du mest liksom? Du kör en låt åt gången och färdar den liksom? Eller har du många projekt på gång liksom? Alltså det är ju så att man har många projekt igång. Men det är ofta så att när jag väl håller på med en som jag typ litar på. Alltså att den här ska bli bra. Då är jag helt inne i den. Jobbar med den typ en vecka så här. Skriver för fullt. Sen kan man ju tröttna också när man är fast typ, så då byter jag. Men då kan jag komma tillbaka till den efter, det är så olika också. Just det. Har du någon liksom taktik när du skriver? Att vissa, eller mest genom att du lyssnar, du vet liksom bara vad du vill rimma liksom, eller vad, hur du vill lägga upp liksom rytmen i orden liksom, eller hur? Har du någon? Ja, jag brukar faktiskt, det är en ny grej jag har kommit på, typ så jag och en kompis brukar göra det där, att vi... Det är inte det bästa egentligen, men att vi spelar in rytmen, flowet typ. Vi lyssnar på ett beat, sen tänker vi okej, det här flowet ska vi ha.
Då spelar vi in det, sen lyssnar vi på flowet och skriver texten på det. Men ibland är det dåligt också, så alltså ibland är det mycket bättre att bara skriva det man vill få ut och efter det forma själva flowet. Men det beror på vad man vill, att alltså hur låten ska bli, om man vill ha en sån här flowlåt eller om man vill ha en budskapslåt. Coolt. Vad har du för budskap i din musik liksom? Är det något speciellt du vill få ut eller? Faktiskt inte, helt ärligt. Nej, det är alltid olika. Där handlar det också mycket om känslan, men typ det här med samhällskritik brukar jag inte prata om så mycket ändå, trots att det har mycket att göra med hiphopen i sig typ. Men för mig handlar det mest om känslan, som sagt. Jag skriver mycket om vad jag själv har varit med om. Typ så här poesi, alltså som poesi typ så här, att man skriver vad man har varit igenom själv och vad man känner. Och alltså jag har ju skrivit typ nu de låtarna som är ute. Antingen är det skryt, jag är bra på att skryta i mina låtar. Sen handlar det också om typ så här, den jag har släppt som heter Backspegeln handlar om typ så här kärlek och det jag har varit igenom. Jag har varit med om. Ja. Så det handlar mycket om vad jag har för erfarenheter. Just det. Har du några speciella liksom förebilder inom text liksom, eller texter som du gillar? Ja, alltså det är klart. Jag har ju... Tupac har varit min typ idol sedan jag var liten och än idag. Men det är typ så här... Jag tänkte på det idag faktiskt. Han är min största idol, men samtidigt känner jag inte att att jag skriver som honom överhuvudtaget. Det är inte att jag... Alltså jag inspireras ju av honom som person, men inte av hans texter. Vi skriver inte på samma sätt, om man säger så. Men ja, jag vet faktiskt att jag inspireras av rätt många olika artister, beroende på vad de skriver om och vad jag känner och så. Vad kännetecknar en bra raptext liksom? Finns det vissa liksom... Ja. Vad är viktigast för dig i en raptext? Alltså innehållet är ju sådär... Jag brukar fokusera mycket på flow. Hur man är unik på sitt sätt när man flowar typ så här. Sen vad man använder för rim tycker jag också är viktigt, att man inte använder typ nödrim hela tiden, utan att det är så chockerande att det inte är förutsägbart. Och jag tycker en bra raptext är något jag själv kan relatera till, och inte bara jag utan det folk i allmänhet kan relatera till. När jag känner att shit, det här stämmer typ, då tycker jag att det är en bra text. Vad kör du helst liksom? Helst nödrim eller helst inte rim alls? Ja, precis. Det är frågan. Hur brukar jag göra det? Alltså helst inte rim alls i så fall, faktiskt. Ja. Mer att man får ut... Alltså det beror ju på som sagt vad jag vill. Om jag känner att det här låten ska betyda någonting, då känner jag inte att det behöver vara så mycket rim. Eller det klart ska vara rim, men alltså inte så här... Helst inga rim alls än nödrim som du sa, men ska det handla om att den ska låta bra och vara catchy så, då kan man typ lägga helst nödrim. Som på en som jag släppt, Bli inte sur, där lägger jag mycket så här, inte nödrim men så här enkla rim bara för att det, så här, det låter skönt och catchy. Just det. Så det är olika där, men allt är olika. Jag har sagt det varje gång. Finns inga regler. Vill du prata med dig bara att spela in Knäppa mina fingrar-videon och samarbeta med massa andra olika artister liksom? Ja, det var kul faktiskt. Videon nu, inte inspelning. Ja, jo, det var riktigt kul faktiskt. Det var iskallt, minns jag. Jag frös ihjäl, men det var faktiskt kul. Han som graffade våra namn var så här skitduktig, så det var så fascinerande. Han gjorde alltihop snabbt. Sen fick vi stå där typ så här, någon timme var allihop och göra vår grej om och om igen. Det är ju lite tröttsamt, men det är ändå kul som fan. När man tar så här detaljbilder och olika... När man gör om och om, då vet man att det här kommer bli bra. Så det var kul att se hur de andra gjorde också. Vi var ju typ flera stycken på samma dag. Coolt. Är det folk du känner innan eller knyter du många nya kontakter när du gör en sån, eller ett sånt projekt? Eller? Ja, det var både och. Jag kände typ hälften och resten var, känner jag inte. Så det är lite så här. Man fick nya kontakter också. Den är fett cool med de här olika färgerna liksom. Mm, verkligen. Säkla stors nice. Idé. Ja, säkla nice alltså. Fett. Har du så några mål liksom, eller typ mål för ett år liksom, eller någon sån grej? Alltså ja, jag brukar sätta upp sådana mål, men det är sällan de blir av. Typ så här, alltså mina mål är då typ när jag ska släppa någonting till exempel. Typ så här, jag ska ha ett album till den här månaden, men det blir aldrig så eftersom av olika anledningar. Det skjuts bara upp hela tiden. Så nu kör jag mer att jag kör för stunden, typ jag spelar in. Och när jag har någon bra låt så släpper jag den. Sen kanske jag sparar några. Det är aldrig så här, det är bestämt, men det blir som sagt sällan, alltså, sällan som jag har planerat. Så
Jag tar det bara som det kommer alltihop. Coolt. Släpper du liksom independent eller är det via något bolag? Det är via något ett bolag. Ah, Galagor Records. Coolt. Vad är det för tips om du ser tillbaka till exempel på dig själv för 5 år sedan? Om att det finns många som kanske är i den sitsen liksom, eller hur de kan ta sig vidare i sin musikkarriär liksom. Mm. Har du något tips till något mindset eller vad? Jag fattar vad du menar, men yeah. Alltså grejen var att jag själv, när jag körde för typ 5 år sedan, då var inte planen att jag skulle bli typ så här känd eller någonting, utan det var bara för skojs skull. Så jag brydde mig inte särskilt mycket om hur det gick, utan jag körde bara. Sen att jag fick så där mycket typ bra respons, det kom bara med tid. Alltså jag har haft tur om man säger så. Så jag vet inte riktigt hur det är att sitta i den sitsen där jag verkligen kämpar för det jag vill inom just musiken. Men alltså som allt annat handlar det väl om att inte ge upp för att man utvecklas. Det har jag märkt. Än idag utvecklas jag som fan typ. Är det här, du har ett projekt som du håller igång liksom? Eller gör du andra saker också? Eller du har full fokus på musiken liksom? Alltså jag gör ju lite annat. Och jag pluggar fortfarande så ja, men nu kommer jag sluta snart om 3 månader. Då blir det full fokus på musiken förhoppningsvis. Det här är Rauda på Åsa awesome TV.